Bra krig! Man glömmer ganska fort. De har ju haft en halv nu ett tag, men jag kan tänka mig som du säger att man tappar det här lite. Bra varumål! Ja, det är den vanliga målskytten Martin som tagit ledningen mot Sirius. Och även Villa Edsbyn står 1. Oj, oj, oj! Han drar en rövare där, Nygren. Ja, den står ju precis i vinkel och jag tror faktiskt att den där går. Där och det, du måste få ett lite större hot i grejerna. Fri från halva plan här nu. Ja, snyggt gjort. Nummer 20. Hagberg gör... Han har gjort det för. Ja, väldigt bra sagt. Gjort det för. Bra läge här nu igen. Jajamensan, det är 0-4. Ördundsson